Li Kristensson om kärleken, nya beskedet, härlig, tuff tjej. Li Kristensson har haft en tumulttid med både upp- och nedgångar sedan hon valde att komma ut som transsexuell. För henne talar hon ut om kärlekslivet och framtidsdrömmarna. Li Kristensson, 49, blev känd som snickarbjörn från det populära fixarprogrammet Äntligen hemma. Det var många år sedan programmet slutade sändas, men snickaren blev återigen högaktuell när hon i januari kom ut som transsexuell. Hent stötte under QX-galan på Li på röda mattan, som berättade att det varit ett omvälvande år. På galan förra året var Lis berättelse i stort fokus, något hon tycker är skönt att slippa i år. Li Kristenssons tacksamhet, glädjen med människorna på QX-galan. Nu är det inte alls samma stress och press kring mitt deltagande här utan nu är jag ju här för att ha roligt. Jag känner en stor tacksamhet också till väldigt många människor som bidrog till att jag fick äga min historia från början till slut för ett år sedan, säger Li Kristensson till Hent. Hur har hela den här resan varit för dig? Omvälvande, den har varit skitjobbig. Ja, alla möjliga typer av känslor i registret har stötts och blötts. För det är en stor sak att komma ut. Med det sammanhanget som jag befann mig i innan också. Då är det en väldigt lång sträcka också att ta sig. Efter en turbulent tid med mycket nytt ser Li fram emot ett år där hon kan komma tillbaka till vardagen lite. Komma ihåg med träning. Komma igång med jobbprojekt. Det är väl typ det som är mina mål. Typ alldagliga problem, och det är jag ganska glad för. Li Kristensson om kärlekslivet, så är drömpartnern. Kärlekslivet då? Hur går det med det? Nej men det är torftigt. Men det beror ju på. Eller jag har ju inte varit öppen eller försökt ta tag i det. Men det kanske kommer här också till våren. De säger ju att vårsolen har magiska krafter. Frågan om hur en potentiell drömpartner ser ut eller är, tycker Li är svårt att svara på. Det går nästan inte att säga något utan att man säger något fel, om du förstår vad jag menar. Om man skapar en bild av vem det ska vara så är det ju ofta en nackdel, berättar Li och fortsätter utveckla. Men någon härlig, tuff tjej, som gillar mig och som jag gillar. Och sen bygger man det någonting från ingenting, tillsammans. Det är ju så en relation ser ut, allt ska ju inte finnas där från början. Då är det inte lika spännande.